az bújja. Azt jel a lajkor, túl a törzsóbel. Tehát a lajkor, konnó egyre bújja. Ja, tarasztárv, te értel rajna szpel. Majka mafia no medor, rom de kvarjon er hos kjellor. Bo ansat her, at hon te ikkje ser. Laika mafia no medor, rom de kvarjon er hos kjellor. Så gajn du at lær loikor na tjalt her. Bo stampe nøye, stofta ned at renna. Antonio, han kan ha I fälljan vi. Antonio! Han hunker oj, och allt och isast han flänna. Noj stampe tjefer, honom ni tjefer. Åh, så rakt rakt över! Ja! Det är så spänt det här med skolan! Ja, gau! Hej! Hej, gau! Det är först till vår skola! Ja, ja! Och amma fick lärpåsta på oss! Ja! Okej, amma! Du och du arbetar jag bäll nås. Kan man stå och rocka nås, har du? Om man inte rackar lika som ikonas. Åh, oh, ja. Och har färdat posten. Ja. Omar? Ja? Det finns en postkost. Åh, oh, ja. Ska du läsa då? Ja. Var ska du fra? Hette från oss, ja. Gåa omman och gåa trödabat. Kunde till komma till Solund och att vitja med? Jeg har just kjøpt 14 hoteller. Hoteller? Om til koma, det ikke så nok av jolly sota vatn og vittig kom. Det noen penger til børst her, og her nok for høyt jokken. Vi er trøkk. Å ja. Ja. Og hva du? Kom, du må fære, kom. Ja, vi fære bare sted, og hva det vi ikke også? Ja, det var nærmest. Ja. Ja, nå skulle det alt være jo i leier. Ja. Skulle nega alvarsamt hent som eldre kommer ui etla bankaran etla også anna luknande boinun, så fyr hæsen alarmen ivri gongt. Og hette forvundet til allar alarmar ui heim. Så. Ja. Oi! Hva skal du skulle gjørs? Oi! Du skulle kjæpte deg så arpåskuffer deg, kom klægen jo i. Jeg burde ikke kjørst. Ja. Om oi ikke nega penka, men... Kanske han lukka, vel da? Du kanske det gonger. Ja, kom. Ja, kom. Nej, jag ska ha henne! Ah, och kolla på här! Kolla! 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 Ja, nu måste vi där! Åh, hej, hej! Kan ni ha henne? Du bort i fjäs! Kvart har han gjort? Görst? Hon bryter alla hörselsräkar! Ja? Och hon råttar skörda i all vår kött! Ja, hon är annars hållmält! Och vet du vad det är jag har gjort det, ja? Jag vill säga att jag kände på 400 kronor på allt för att golva äter mig. Og en drønnsen var 3 år, han fikk 300 kroner gold for at damme. Du skulle heller pekka kullakart. 10 år til kuller. Kullakart? Han så reale ringer Henka. Du måst to av Henka. Jeg går til henne. Henta vi. Måst to av. Det ikke chanser. Hva skal jeg gjøre, David? Nå, nå er det ikke fån. Eiling politistikaren. Ja, det Kai Hansmauer. Smer, ja, god dag, god dag. Du, Jana, jeg skulle ta færest. Og jeg skulle ta færest at få passe klart. I passe klart her, du? Passe, passe. Ja, titta. Jeg har så øl, jeg legger gjerne her, og vi tar her ikke folk, og vi... Ja, men tenk mye tovlag til jeg skal kalle. Du vil arbeide her, hva skal det være for noe? Mamma, jeg må passe i morgen, jeg skulle ta færest, så skjønner jeg større litt. Jeg skal røyne å få det til morgen, det lover jeg. Alt leier lengt til funnet, ok, jeg leier meg. Utafere... Oh my god! Er det bare et jo? Nå, pass. Ja, nå, ta vei. Så det jo. Du, hva det for noe? Jeg vil her. Jeg vil to glede, for jeg tatt det ikke for gongt. Han tatt han nødja boba heimsfria skipan. For han tatt han og illa, jeg tar stendur heimsfrien du vanta. Hva kan du si av det? Hei, hva er det? Ja, om har minst en kjem koffert. Jeg kan om har kjem koffert, så om har skuldra seg, ja. Hei, du! Bye, bye! Judith!
Nu halti jeg at vit fyrir tutsjende fyrir skulle færa djögnum genga færselslóna. Kvæmt er þetta? Vætjú. Hatta betyr öll inkøyring for boi. Og kvæmt er þetta? Jeg vætjú. Vætjú ikkje? Hatta er þetta fólkgengar fælti? Og Judith, hvað skal man hefa á höttunum þar maður rúttaskautar? Ég veit ekki. Blunda. Og hinga aftur. Sæstu nægar við mér nú? Nægar annað leis? Hvað? Hvað skal man hefa á höttunum þar maður rúttaskautar? Og tólmu. Yes! Og hattar var púrara. Du lengt for å haks med byggene to til å få timme og kjenn. Ja, er det jeg selv om det? Hold i rått! Omma i munnen handlen. Jeg skal kjeipa. Kjeipa? Ja, et koffert. Du mener stjæla et koffert. Nei, jeg har penger, lomma nå. Du har jo stjål her før. Nei. Er du penger? Jeg skal kjeipa, ja. Oh, ja, ja. Et koffert. Koffert, ja, og hva svore? Jeg skal rett, jeg skal komme alt arbeidsklein til deg og gjør. Rett koffert, arbeidsklein. Jeg fikk ikke nytt arbeid. Nytt arbeid, ja, til så galt inger her. Ja. Sjølver, kunne du sagt meg om du ser henne fitte jente som hadde gjort ditt? En fransk kjerskje. Du må tenke sott under munnen, jeg hører ikke hva du sier. En fransk kjerskje. Kom igjen! Kom igjen, du er! Kom igjen, du er! Skjelta vi om henne? Ja, ja. Man må stjæle, man bra lene. Ja, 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 ja. Vær så god, Ola. Erling, tror du han gå og botester? Ja, ja. Ja, takk, takk. Ja, nå færer vi til fangsel. Kom, ja. Kom og stjæle. Antonio, kom igjen!
Hæð er hann til gera? Snakka der om. Vad ska man lägga? Stjäla. Lägga? Ja men, ja. Vi kan inte hitta. Låt till dock. Så läs. Låt det vara med här. Jag hänger där under skottet. Ja. Passa in här. Ja. Nu har du hängt där natten. Nej, nu får du bänt om rummen. Det kunde ha tagit mig hänga. Ja, är han som hänger på hänga. Kjenner vi ikke politimesteren i førjen? Hva sa han? Jeg var han. Jeg var politimesteren! Så fylkjende, de fjerde her, vi tenker togje. I Danmark tenker det på alle førjer. Ok, så gjør vi til, og så er vi litt ned. Ja, fjerde så! Jeg ringer til han barna. Yes, ring! Hør! Erling Politister? Ja, gå ned en. Her er vi fra CIA. Er det jeg van? Wait, I will still you in. Ja, takk for det. Ja, hallo. Ja, det er Erling. Det er dere fra CIA. Sitt han inn. Ja, jeg skal stille deg inn. Hallo. Ja, gå ned, jeg van. Her er CIA. Loika mafina el og nu hava vi fingi halgo prek fyrir a loika mafia atla til føria. Okay. Gusti, kunnu fá banta hjálp frá tykkum? Yes, we will help you. For koma vi einan speedbadi hava við hosta ræti nú. So at við sé tíð hetta kunnu vera skjótur a sjóvarfartin og so hetta er veldig ta fingar. Bæna vi. Stóra takk fyrir eg vann. Vi sé ta alt at tykkum. Takk fyrir. Erling! Ja, kan jag kosta det? Oj, ja, på ja! Du kan kosta det? 20 kronor. Det kostar 20 kronor! Erling! Måste du gå där med? Så ringte? CIA? Hvordan visste du det? Ja, jeg sitte deg om etter tøyen. Åja. Men høy, nå er det største skolen. At det var CIA. Men det er ikke gravitær for at det er så størst. Men høy, nå er øltan alt kjøy av løyka mafina ved til førjer at teka alle løykene fra øltan bøttene under førjen. Og det må ikke hente. Nei. Ja, tusen kroner, takk! Kom bare ivrig her, kom. Nå er vi vera bare her. Ja, tusen kroner! Ja.
Johan, hetta gongur slæsja. Ó, hva kostar? Ta kostar ikkje alt 20 kronur inn i. Ó, ja, men tenkja eit kjenne. Jo, jo, men hos heller onkur ting kostar 20 kronur. Ikkje alt er pizza, fari pizza. Ta visst ikkje ikkje el. Ok. Heldur du klara að setja på hitlanar sig fyrir? Jo, ta du er gott. Ja, kom, så fram vi det gjør det. Ok. Ja, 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 Det är sjukt mål att få fast i arbetet. Okej, så Säg det vitt jag hade varit sista mövlagen. Så ska du se alla folk och så koppa i allt. Kan du inte få alla mövlagen att säga allt? Nej, nu går du smör. Nu måste vi finna ett annat arbete här som du släpper fram att bruka hött. Jag är skoglig av för på er. Hvordan er det en liten fitte bøtjen? Hvor er dette fitte huset? Gå og kom til vise meg da. Kom! Ikke la dukkene være her. Dukkene være her. Samuel, kom inn her, vise meg. Å, det er fint hus. Er ikke lekk dette huset? Like a mafia medler. Rundt i fergen er en skjeler. Antonio, kom skumta der. Så gå inn til at leir løyker. Like a mafia med medler. Rundt i fergen er en skjeler. Og ansatt her, jeg tror han ikke sier. Vet du spille ofte han her? Like a mafia med medler. Rundt i fergen er en skjeler. Så gå inn til at Jag är på sjukhus. Det är ombrott uppsagt.
Det är redan fräckt att se dig upp. Jag går, jag får en anka pengar. Nu äter man hucka med samma tjär. Nu blir det inte gå. Så då syns det här. Jag lär dig att färre gå. Kom, kom. Ja, men du ska dock kunna granna här. Oj. Vad är det? Ja. Like that, Ian. Yes, you pay. Man, I had to find Ian. Like, bear is winner. Tusen affirer. Yeah. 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 Oh, there, yeah. Hand on. Hand on. Ja, gåan dagen heter Erling Boltisturen. Det kan han smäver. Ja, gåan dagen, kvar. Strål jag till din mafia, ladies, mafia. Och kan pänka dig efter. Jag kommer på ena vägen. Gå på ena vägen. På ena vägen. Mamma, du ska inte vara så tjätt. Du ska dock få ett arbete. Nej, det var inte. Jo. Fedra Vase, du ser så otroliga kött ut av dig. Jag blir akkurat uppsagt. Uppsagt, fär? Daunus. Men hur är det uppsagt? Det var inte så att det är jag. Det är inte också skott. Det är inte nog viktigt att veta att vi arkar på något annat arbete. Vad är det du gör? Om och du gör lockarna och du vill läsa det här som en kall. Du då svajs, ha? Jag kan då göra det. Ja, väl. Ja, men så, när kan du törna till? Jag kan alltid bekänna mig nu. Nej, jag tar dig där. Du måste bli en morgon. Okej. Så just en morgon. Tack för det. Okej. Tack för det. Men jag vill inte ha det. Jag har kött om det. Ber, i älskar ber. Jag har inte pengar efter. Det är några fel i nu. Vad är det? Vad är det? Allt stål det. Allt stål det. Det var inte trött lomman näs för va? Det var inte trött lomman. Hon tittar kuffert. Hon talar för det. Okej. Vad var det så? Mafian. Mafia? Ja, like touch mafian. Oj, löjten. Löjten. Och chucker. Chucker. Ja. Ja. Oj, stor. Kläner. Kläner. Ja. Löjten. Oj, det är chucker. Kläner. Och hemma kläner. Ja.
Og hva sa der ute i ansikten? Det er masker på han. Masker? Da skulle alle pengene, nå ikke rannet for jeg passer gratis fra Tikkum. Nei, nei, det er ikke til. Fy. Vi får finne alle pengene, og alt er ikke til. Du, det er ikke til. Jeg skal nå finne kjøvene, jeg kommer etter. Ja, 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 jeg kommer, jeg kommer. Halka tror som hæs høtt stavrans gondt. Hei, det er Erling, så jeg nok færre gjudene når han litt labbe ut. Ja, hallo. Til EU på Timas æren. Heter Erling. Ja, Erling. Mafian er ramper. Det er flyttet en svært og billig til sæt der. Ja. Nei, sjalvan det har vi ikke sæt der. Annars er jeg lengt siden han finnes der. Ja, men høy, jeg skal fengre deg til omgengende. Dette største sæk vil jeg ha fyre, Erling. Så her må jeg ikke enda gæl. Det leie? Ok, over and out. Ja, over and out. Ok. Ja, Erling, nu kan vi bare synge. Ja, skal jeg fisk? Nei, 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 jeg skal synge fisk. Hå til. Ok, vi er til så. Ja, ja. I øyde jeg kvann, ødel kjenne meg. Hagstur og bygdene, det er mere el. Antonjare sökt och det flägger vi av stär. Det femte banditar varje dag. Så hade och andar lauer, det rönte som är skar. Andra och de boar, det värsta som är lar. Vi är då på med hästar, vi vill stämma här. Det är lagt, lagt, lagt! Vi bor släckta! Och det handlar fast! Hei! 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 Det går jag på där. Jag runder bara stäcka där bort. Hej då nästan. Jag väntar. Au au au. Bröt mig. Så så. Och vad är det där sänker? Ja men hojka, vad ska man göra nu? Nej. Om man får ju pannkakor. Okej. Ja. Ja. Och flöta. Ja. Och sylt då, ja. Oj ja. Amma, har du sovet godt? Amma, har du sovet godt, ja. Amma, det er vel spennende, jeg tror vi ikke nødt til å arbeide, ja. Ja, gav. Du får amma bytja stål av dokumenter. Ordentlig stål. Å, gjet han ikke. Å, her gav. Ja. Og du har vært til mannen det. Ja. Ta vel amma få sånne første løn. Å, gjet. Men det kjeper okkur lekkert, da. Ja. Ta fram det kjeip, hukk okkur. Ja. Ja. Skulle vi færa dem, va? Ja, kom med noen færa, kom. Antonio. Ja. Penga. Nå, ja. Vi er brått å gjøre. Nå kan vi bare færa som en ferie. Vi er alt tankt av løkene og kjetter og ikke penger og snakker. Nå slett ikke alt. Høys. Kom igjen. Ja. Nå. Ja, men, ikke spent, du? Jo, jeg kan gå ut med det første skolen, Marco. Ja. Jeg fikk ferdig bra nå. Ja. Med om han sier, om han skulle komme inn til tøyen av oss. Ja. Ja. Du måtte ikke gjøre noe bort til arbeidsplassen nå. Nei, om han må ferdig. Ja. Ja. Bye bye. Nå bøyer bare debatten å komme. Ja, bye bye. Bye bye. Thank you.
Tio, jag var. Kom och göra första tröjor och första fyror. Att det sia markväd är största vatten i färjan. Ja, det var det. Ja, till hilren på ett utav husen i Jomme. Är det gott under och görs nu? Trötla Peter. Och jättarna. Och så är det löjdes vatten. Ja, det är rätt. Gassvitt. Sitter du här? Alla män längs som fanns arbetes. Ja, men jag är det ju nu. Nu, ja, du sitter och dricker kaffe. Du ska inte steka kaffe här. I fjol steka mig. Alla för att drukna kaffe. Ja, men i fjol nu färger. I är det ju nu. Kaffe, det är det allra ringaste du kan göra till att dricka kaffe. Nu färger. Tack att göra. Ska hjälpa mamma när vi har tagit stora baten upp. Ja, till spår om du hjälper ut där på enda maten. Sådär, nej. Nu färger. Ja, jag släppte ut. Ja, nu kommer jag. Tala för dig, tala för dig! Sikta vad du har utav! Pengar! Ja! Vet du vad ordentligt bankaran? Bankaran brukar man socker! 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 Boxing! Stunger dig! Kom så! Kom så! Ja, hur stund mer!
kommer det ändå. Nu det går. Nu måste vi söka kvar bäst så. Nej, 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 nej. Hör du, hör du, du kan inte köra. Jo, vi då. Nej, nej, nej. Det är som är i på timmar. Hör du på? Hör du på? Jag hör du på. Erling, kom ut linje här. Kom han. Om stövna. Kom, så först du vi om och nu, Jack. På tisdag, på tisdag. Vad händer det? Kläder! Ja, gå har gång. Kom om morgon i på för mig, sen är det ja, tuttar bättre. Jag har inte snackat galle. Jag tycker han, men till om man. Jag vill inte få det med någon rött. Jag tycker man, och tuttar bättre. Ja, tuttar bättre, kom du med mig. Ja. Hej. Hej. Det är på tasta vi är ur. Är det gal i omma? Ja, kom. Hon är görs något gal. Ja, tjata Pjatur. Vi misstår inte om man har för att vara vi och allvar samma stolt här i bojen. Och tog man tyvärr att sitta i käklen om till malen för rätt. Det är så allvar samma mal som är personliga. Jag tycker bara, ja. Jag går på din bojsar. Jag skiljer det lätt ut att du om mig vill lova till att den omkande åter ska göra något som är gal. Nu! Vi har lägga sagt på ditt måste stå där från mig. Men så vi, jag bär miss mig för hur pengar. Ja, ja, för det ska vara helt lik. Så ska jag fortälla dig att vi är helt när jag pengar på ditt här. Särskilt du, jag menar, vi tar just pengar en som har gjort om alla tygerna. Nämligen tröttla om henne. Tröttla om man? Säg du tröttla om man? Ja. Till allt detta tröttla om man. Ja, ja, roligt, roligt. Ja, ja, ja. Tänk dig nu roligt. Hon är i fångsen nu. Pengar. Ja, hon släpper sig lejs efter för då pengar hinna på ditt här. Oj. Men det var gott att det var ferie, Tot. Det var att det passade här. Ja, passade. Jag börjar. Kanske inte det passade. Vad hela det? Varsågod! Tack, tack för det här. Ja. Ja, det var gott att det var ferie. Ja, ja, ja. Ja. Ja, men allt är du. Fött, ja, ja, allt är dig. Tack för det. Nej. Ja, nej. Hej, ho, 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 ho! Ja. Det här, det har kostat 600 kronor. 600 kronor? Ja, ja. Ha! Nej, det hade inte så lätt att skilja. Kjolt Eiling och jag skiljer det heller inte. Men hör, du kan kosta mig vidja. Jag kan det, ja. Ja. Vill du ta? Jag går och kollar med sutjarna. Jag kom fjärran då vet. Ja. Ja. Och det är han där. Åh, bästa damma! Kom. Kom och sova. Och hit hette. Amma, kvoj är du åter ända i fångsten nu? Hej nu, gav. Ja. Amma, mina dig, gav. Amma, hever. Inte just. Nej. Nej. Och då jag hever, amma. Inte just natt. Men... Hesa fyr! Ja. Amma, inte just. Hesa maver är hett. Ja. Hemma vira till ett koffer som inte om vi kommer på land vid ochs amma koffer. Är det så åter Eiling som är skylten här? Ja. Hemma vira Eiling, ja. Och hör gav du? Ja. Fär nu. Amma tjena kört. Jag ska inte lova mig det här. Ja, gav du. Amma gav du. Fär bara. Amma ska nog släppa ut. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye! Och jorden! Här kan vi hitta dig! Jag vet inte, jag har ett ont spår till jag kommer. Så. Ja. Jag
ja. Hör, hör. Ja, hör, kom igen, kom igen. Kvad du där någon? Bilar och bilar och dockor. Ja. Är det här gjort då? Ja, det här skulle bli det. Jag tycker att plassen bara kylen. Fint. Ja, så skulle det här bli det. Ja. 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 Så skulle det kontinera bort och beskriva. Skulle bara ett tja mer att färre banken. Vi pengar någon som om man ser det här. Tack så där va. Kan vi bara hoppa? Ja, bra ställe. Kan vi bara. Hej, hej. I har ju inte tjas. Här ska du vita. Pau! Pau! Flott var det sko. Ja, ja. Flott var det. Vet du hvad? Det er du ikke en cigar i dag? Ja, ja. Hvordan det er røg i cigar? Ikke det. Ja, okay. Ja, ikke andet. Jamen, så tager jeg en. Tager jeg. Hvad skal du se her? Ja. Hvor går det ellers? Jo. Vi har haft det gang godt. Ja, ja, ja. Vi tager bare. Vi tager bare. Vi har købt nivåen under kontrol. Ja, det forstår jeg. Ja, ja. Det forstår jeg. Ja. Det er godt med god folk. Ja, absolut. Ja, ja. Ja. Ja, undskyld, det forstyrrer, men Løgmæver spiller rigtig. Hvem siger du? Løgmæver. Løgmæver, nej, det må vente en anden gang. Det må vente. Årsaker, så må jeg sætte dig her. Ja, jeg kan ikke sitte her, at André er inde og tager dig, og du er der bare tog i, så jeg forresten, hvor man har stedet. Okay. Ja. Men lad os se, hvad vi har her. Lad os se, hvad vi har, inden du går her. Ja. Jamen, hvad er det for noget, Jækvand?
Det var Erling. Skilden av fyrbakkerne! Erling! Du er i vanlig over! Erling! Erling! Hva er det stå? Nå går ikke litt i håndtaket! Erling! Erling! Ja, men det var jo ikke penger, altså, hvorfor sånn, så du hadde ikke andre fyr. Og nå var ånden vekk, og to år sette jeg inn her. Du skulle aldri slå begynne deg. Det var jo en ensørre skandale fyr på disse attene. Det var en ensørre skandale fyr på disse attene. Og så er det en ensørre skandale fyr på disse attene. Satt her, at hun ikke ser. Like a mafia på medler. Gå til bergen her og stener. Amma, hvordan betyr det at du har slått med leis? Ærlig, la meg om med leis her! La meg ærlig til leis her! Og varst du hvor jeg lov til leis her, amma? Nei! Du nu vet at du hvor er gjørst da. Hvor sjål i alle løgner. Du er en lenker med over, og en løgner med over. Ja, det var det som jeg sier! Jo, varst du hva tar du feirne nu? Nei! Tar du feirne til mafialand, lengt vekk! Hæ? Hæ? Varst du hva? Ja! Det er det som også bor, helt sikkert! Hva er så ordet? Jeg har amma deg kommet fra Jolly! Din ossa? Ja! Her er vi dette ossa! Vi ikke ossa! Jeg har amma deg kommet fra Jolly! Jeg har Jolly vidt ossa! Kom, kom, kom! Feil! Bye-bye! Du ikke spør verre, Erling! Kan du være her? Jeg så henne! Sånn om henne? Ja, jeg så henne, bare ikke! Er du kanskje nøyre? Hold henne på luft! Jeg vet ikke, hva skal? Kom og sted med deg! Du, hva kan være gal her? Nei, alt gal! Ja? Det en brandbomba du kører vi! Hva? Du må ikke køre en meter til at vi spiller! Ja? Hva kan du gjøre nå? Om å finne en annen bil! Ja! Om å kjenne mannen! Bunge til å være her! Og skunde deg! Ja, bunge! Om å spille løyve! Om å kjenne mannen!
ikke vi at amma får jeg gjøre bort. Sjálv, amma. Ja, så bøyja du til frakka med. Ja, men minst til að spyrja ordet og løyve. Ja, ja, amma spyrja, og vet du her? Jeg halte meg fast her. Ja, ja, amma skal spyrja, ja. Ja. Amma, skunda der. Nyer ens. Kom att du lite nu. Vi måste lämna. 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 Så tar vi skål och färra, åtta mot där tid, så
Du lovar mig att du kan spyrja om löj vi har den. Jag får bara sända. Ja, jag ska skicka horn efter honom. Ha? Skicka horn efter. Jag kan bara sända. Jag åker ihop här på jag. Hallå? Skicka horn efter honom. Okej, kom rakt ner. Karne, hör du mig? Jag till Eja, till Eja. Två. I lån jag fick var det här. Ett här läge. Åh. Nej, Erling, jeg er pjulvidt af dig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Du er en ubrukelig afmætter. Helt er det der? Ja. Erling, hvor er du? Ha? Hver? Vi kommer, Haldi. Ja. For da. Kan du? Sæt mig, man vil stjåle jeg flåf her. Hva så? Jeg vet ikke. Ja, men så må vi da langt noe vei. Ja. Jeg vet ikke, jeg kunne vi gjøre. Hvor? Støyen kan ikke være jo mamma. Å, nei. Hva vil du gå inn? Søtje starv. Du går søtje starv? Som hva? Politi. Politi? Du er politi? Jeg tror kanskje ikke vi er veldig nærlig. Men du er nødt til å bli på en av veien, du vet ikke hva som gjør, og vet dere vi har landet. Yes! Så blir det da! Og nu rør om jokken å få fæ for en løyeflåf her som skjøtast. Så vi må ha da kriminaliteten vekk fra postland. Ja, ja. Kabal! Nei, det må slettast. Ja, då är det politistöjen. Jag har kullakar. Förstår jag prokt? Jag har tammar kött och jag ger också vi. Ja, okej, bye. Nu är du Danmark, mamma. Jag heter Danmark, du särskilt nu. Ja.
Nej, nu
må få et annet tog. Hva skal du gjøre? Jeg finner nok tog. Jeg har tog. Her er etter her, Ivre. Ja, kom. Okej. Vad ska du? Kom, hade kan man kan man köra igen sån? Ja, halt där. Kom kom alla med mafia andra stället. Jag tror inte färd, du måste pumpa. Ja, ja. Pumpa det. Jag pumpar bitch. Här är ju bodde måste. Jag har på där gång. Jag kan. Är att men att tryckvart här. Att måste koffert. Jag kommer bland med ett annat koffert. Oj då. Äntligen, sovna lötte, så höjtar land, så är ferie. Hej, är det? Skåst! Jag hantar den, jag ska fara! Daniel Villa. Ha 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 ha! Hey guys! Stop it, Lord! Get your gold, me! Stop it! Stop! Stop! Quick! I'll try to come. Together! Farsa Erling. Jørstis i meg. Vi heter Lekka og Nangat fram. Jeg er så med ordet av Litja. Jeg feil Litja, sa han jo. Kom. Hva er Moira? Jeg tenker. Ha? Jeg tyster. Jeg tyster, jeg tyster. Jeg har livet her nå, og jeg har et halvt samt over. Thomas, du pumpa. Jeg pumpa, du. Du varser det i på timers her, og tar pump ut. Kom. Hva er du pumpa? Se om der fanns noe væske. Galvåga, du pumpa. Jeg er mauer enn to, jeg var litt, ja. Det burde du vite. Vil du komme deg litt sår nå? Solen er høyt her i nærkene. Jeg er ikke. Jo, ta oss du. Jeg er ikke. Ja, vi skal så må gjenge her nest. Kom. Åh, det er dumme hund der.
byrja nu! Hon ska gräva bänkarna nyer! Kom! Om Pjövus vill ha färger! Jätte Pjövus, om man vill ha några präck för det, om man inte står det går! Hör du? Jimmars, Lukas, kika. Att du kan om jag funksel. Nej, nej, nej. Kom så kom, lite på den vägen jag går. Kom här då bara. Kika, kika. Hej, lägg ut sönder. Hallå, hallå. Vänta, vänta. Jag har inte varit. Om man nu kommer då. Då, då. Släpp om men jag är som jag pekar dig. Jag måste släpp om med det. Oj, nu kommer det. Ta hit mig. Kom Erling, kom, du måste täcka samman. Kom, kom, du vill nästa kom normal. Kom, vi kan gå ut i här ivre. Vi färdar igenom här, kom. Vi vill nästa kom normal. Kom. Erling, kom nu. Kom, försiktig och röst dig här. Kom, vi må klara rest. Mot Erling. Jag vet inte hur ska vi till vänster eller ska vi dock? Jag ska handa vi. Jag hade ska handa. Nej, jag tror mig jag kan handa. Jag tror att jag kommer. Nej, nej, jag får inte handa. Du måste få vatten helt säkert här. Vi kunde inte köra båt vi. Jag ska se. Vad ska jag så bra att göra? Titta, vi ringer till den lokala myndigheten där och ber att sända bil efter oss. Ja, gör det. Ja, så ringer jag. Ja. Och se vad det är. Ja. Kan du komma? Jag ska försöka komma. Jag får det nu! Stopp! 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 Nej, här! Nej! Nej, stopp! Kom hit! Stopp! Här är du inte trött! Hända mig hjälp! Stopp! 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 Jätanar om man är med ord. Äntligen har slått min ondans klommor. Åh, jätan gott. Har du känner man det? Ja. Så tänk att bli av från Ossar. Ossar, ja. Han bor ju långt sen här om man. Han har åter flyttat heller, eller? Ja. Tjena, är det? Är det? Tjena. Oj, ja, oj, ja, oj, ja. Ja. Tack för det, tack för det, tack för det. Hoppas vi har nytt nu. Kom och bara få spela och kanske ramla. Jag kommer mamma bara ner. Jag kan tända mig under gång nu. Inte renda. Nej, inte lika nu. Nej, nu spärkar du. Kan tända mig under. Jag var vinner i Götaland då. Ja. Och så. Tror du sist det sved? Ja. Dricka. Det där var det. Ja. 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 Ja.
Så spær ikke bort, Erik. Ja, men hette en osse! En hos vever. Osse! Osse! Trøtta bedre om man er gående vitrande nu. Osse! Osse! Vet du vad kjeptar Jolly? Jolly! Kom osse! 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 Det var deilig! Vi finner støtta på damene. Hva kjører vi nå? Vi må finne deg. Jo, vi må spille akkurat. Må vi nok stå. Hva er en jette der? Hva spiller jeg nå? Hva spiller du henne? Hva jeg spiller? Hva spiller du? Hva lover Peter? Hele du sier trøtla, Peter og damene? Nei. Hva sier hun? Hun sier nå. Så må vi her nå igjen. Så må vi her nå igjen. Mose! Måste du bo i med er i her? Måste du kjenne du den italienske mafien, va? Løyketøysmafiena. Halt full, halt ikke lekk vekk med meg. Å, vennerskilt! Fra tid til alle løyker fra alle bøttene, var det jo? Ja, ja. Passa, ja? Ja. Passa, ja? Og pengerbakka. Det kan passa, Øysten! Det er munnen bak, ja? Ja, vet du godt. Og i dag skal du glemme alt om oss som avfinner. Så i kveld har vi et hodene kveld for Øtlemann og Vinen, som bygger hele hotellene. Vi har alltid at Tibet skal komme vi. Men først og fremst mener jeg til at Isle har åmann og kjøpe eller noen andre klær. Det heter ikke at du ikke kommer vi ikke mye i kveld. Det er kveld og alt kommer vi. Ok. Farvel! Farvel! Fikk du åmann til det? Hvor er det? Borte. Skal jeg spille? Ja, spille du. Du dår som er utlyst. Du, har du sett tve trøtt ved her, vet? Å, jeg leser så bare som er det. Hva sier hun? Hun sier, hun visste ikke. Visste ikke? Ja, men så må hun kan ha valen her. Ja. Skal ikke bare være lett av knurus og klær nå? Jo, så her. Jo, så kan hun blande akkurat midtet her andre. Ja, ja, ja. Hei, hva gjør? Jeg kjente få ikke om meg for å feste oss av vi. Jo, jeg kan bare holde det. Du kjemper det her. Hette bare fint. Hette bare fint, Dick. Oi, Amma. Hadde en ekk for løyte, Amma. Du kan kjempe en ordentlig større svømmedrakt. Ordentlig bukser og sånt. Annars tror jeg mye ikke finnes litt der. Ikke etter? Nei. Ok, jeg kan Amma finne den her, Bia. Nå er det rommet blandet, så kom. Du kan ikke kjenne dere. Du må fenge om henne, skal jeg si det, ikke det? Jo. Ja. Nå må jeg ikke hente at vi går hjemme til uten henne fenge om henne. Ja, hun kan sjekke oss i alle mulige steder i alle steder, skal hun. Og tog det her om jeg vil leite alle steder. Ja. Det blir stor skam hvis vi ikke fenge om henne. Og så er det bedre. Ja. Skal du bare fenge henne? Ja, det er. Skal du bare leite seg henne, sted? Jo, ikke bare jeg. Nei, nei, det blir felaks innsats. Ja, ja. Gosh, Rick. Jag hänger inte upp på ett. Ja, men jag måste hitta, vet du, Amma var det. Jag tar varsin Amma. Oj, nå er Erling. Hvis det er noe gavis, det er ikke sjokk. Nei, jeg vet ikke, jeg finner det. Nei. Men som han kjente meg og sier, til at den der var i morgen. Åh, ja. Kom, ja. Da tar dere for inn deg. Gave. Så, ja. Settler med teg på det. Ja, vi handler det på. Jo, det får vi handler vi. Handler for det. Takk, Fylle. Ja, ja. Takk, jo. Det. Antonio, jeg er veldig ikke tredje. Nei, vi er sammen. Kom hen, da vi. Ja. Kom.
Ja, nu får jag ta ledigt om med det. Ja, och det är för nog ett annat sak. Det är för nog. Vilket då? Du bara heka och hers. Jag ska lägga mig här. Så läcker om oss i hers. Ja. Om oss höjt för att jacka annars. Jag kan ta vatten, kanske? Ja, va. Så lyda, så lyda. Rysk under gentleman. Ja, glöms och vatten. Vatten kostar inte, ja. Nå, jeg... 5 penker. Penker? 10 bøyler. Bøyler? Nei, jeg koster det på borta. Det ikke bøyler. 10 bøyler, jo. Vi tar inn for meg bakke lunsj. Det er jeg som bestemmer. 5 penker lunsj. 5 penker? Det er gulje som er. Det er vel gulje som er, det vil si. Kom igjen. Jeg skal ikke gjøre. Hei, hei, du får det vi har med oss. Fullt av penger, fullt av penger nå her. Det blir ikke til. Jeg vet ikke hva, jeg har ikke penger her. Sikkert, jeg er fjerdast. Alt er lagt nå. Benchen. Jeg må finne tak og gi penger her. Jeg blir utdatt hoksa.
høyter blev jag om han. Pekar Ibre! Jag drar om han! Hej! Läckra klan! Vi är lower än en annan! Läckra klan! Kom av! Ja, kom av! Kom! Jag kom! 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 Jag har sett en pappa, fyllt upp med så kastar vi en artikel. Så händer att jag tär. Mitt här affär är stor, rått och alla vet. Vi lier med honom, du har haft ett secret. Men om man ska vita, inte är den enda. Men det ställer ju upp att det är 100%. Hej, hej, kom igen! Som du tänker taxa, men om man kan köra. Bara fyra fjärna, inte är den hall. Att ha vi skuld och färna, åka mot ett hit. Så lärar vi att jobba, att baka på sig hit. Men om man ska vita, vi kyr dan dem. Men vi ställer ju upp att det är 100%. Haldan det gängt igen. Ja. Kunde vi komma ut av munnen till och skräja blitzle. Ja, blitz miss. Hit, hit. Om det kommer ut just det. Jag måste göra det och halta dig längst bak fram men det och hålla med dig. Jag tror ska släppa upp stämma. Jag kan inte hålla mig. Ja, då kommer jag. Det kommer. Nej, jag ska inte göra det.
ut i vårt klasse. Au! Jag tror att du har lurat. Jag tror att du har lurat. Det är helt säkert här, det är det. Ja, lurt och fyra. Var þú skur hissin hér? Ég er með stofa manni komið nú í. Ég haldi í búið bara, við þurfum að vita hvað hendur. Hvor hissin hér? Bíeg? Ég veit skur þér. Hvor álukkan hissin? Ég visti náttu, þetta arbeidsleysi menn, ég finnst þetta frá Kálmól. Hvor þið þér svo? Við veit að Ossa. Ossa, mamman, dittu. Hann er stegt þitt. Og hér er ökni. Þetta lilla hattum hún, þetta ég hef upplýðið að gjöfnum lög. Já. Já. Passa på. Hvað er Jarvir? Sýta, Viktor, passa på. Nei, nei, ekki sýja. Östu búja. Ég búja, búja, búja. Nú er það um að vera pjúra, pjúra stegl. Gerstu lukka sem ég, svo erstu auðin frálíka på tíma. Já. Bra. Já. Veit stíl, nú er það um að vera friðir. Svo ekki hæra okkur. Það er Jarvir. Grob og hér. Ja. Þau, æstu, allt er til besvés. Hó, Bygg, hún sýstar mig, hún sýstar mig. Þetta var þetta. Þau gæst allt og okkurs búttæling. Ja, men, það var til að stilla í stálu skæft. Það missi til að stilla í stálu skæft. Hó, hands up. Við hefum þessi gjörs. Jú, þið hefum þitt svo lofa lúra. Há, við erum lögreglum enn. Næ, kom hér. Næ, kom hér, mann. Ég er enda yfirbóltið, mæsari. Kom, þið hefum þú svo lofað hans oppo. Það teka bóltið, Janir. Hei, og ég kvang. Vastu hvað pengan eru? Pengan eru? Vistu stíts við ekkert pengan eru? Hvað skal ég við ekkert pengan eru? Stíts við ekkert pengan eru skoði ekki öll nýjan deyjan stegan. Já. Við erum lagt nekkum enn. Þetta er stærsta skrón við erum út fyrir. Þau komið út nú. Þau komið allir út. Þetta er ekki lof að hala på tíði svo það er. Hvað hendur þið hæla nú? Á. Það er hæla á bóndi þar. Ég hætti bara bóndi allir. Hvað er það stið? Það er færa stið ekki. Stampi. Kom igjen! Du støytast! Mafiosiskåse! Mafiosiskåse! Nå er det smæren atter her. Har dere kjærve mæver? Ravla mennesker du, Eri. Kan du støyte dere? Grille! Grille! Det er ikke lov at jeg kan få. Kom igjen, kom igjen! Det er ikke lov at jeg kan få ting her. Vi tar opp her. Arli, har du frøkt dette? Hvis du ikke sier meg hver pengene er, så skal du slippe å støytes du hittar noen her. Og i 24 timer. Vi vet hver pengene er. Så skal du sitte her til i morgen. Kom, hør!
Det är förfärligt stöv vi kommer nu i. Se mig hur jag hade tittat pengarna och hur jag maffade efter det kom. Polismästaren, vi tar oss ett skjoldare pengar. Tänk kan du bara fortälla det. Ta med pengar i varje kofferstånd där jag tar upp banken nu. Gå spela så till att andra pengar i varje kofferstånd där jag får att du backar vid dem. Jag var bara sommarkläder nu. Jag var i banken efter månader lön och ta emot kofferstånd kommer bland vid kofferstånd. Ta här så bandit det någon. Mamma, jag kanske inte lyckas med ett land, men mamma, hon lyger inte långt. Det ger hon inte. Men pengarna var ju i kofferten nu. Hettar är löje. Hallå. Herre. Kämmer. Det är hans värld, Jakob. Herre, jag undrar inte ifrån. Det är pengarna. Ja, pengarna. Det är så få något pass. Då må jag bort om kofferst. Då må det som är rent. Åh, ja. Om man är inte görst. Oj. Åh. Jag vill komma och lära dig någon lejsar på den här vägen. Ja. Ja. Jag går på det, men nu rennar vi till brastet, ja? Nej, nu rör vi inte renna. Nu har vi en attlar. Nu har vi en attlar. Ja, hör nu här. Killegal, ska fångsel! Nej, ska inte fångsel. Nu är vi datter. Vill jag inte se till 24 timmar, vill jag inte se av en ny kvällpengar nu? Oj, det är så höjt nu. Det är årstis mig. Kom när du ska fortälla dig om alla söderna. Kom höjt ner. Då ska ni fortälla dig om söderna. Omma, det är ju borta. Omma, höjt! Jag har dem alla rätt! Jag har dem alla rätt! Höjt! Mafian är teaching! Fantastiskt! Hon har det väldigt! Hurra! Hurra! Du måste skälta om han, ta världsjus med teaching-pengar! Nej, nej! Kom igen! Hallå? Här är CIA. Oh, CIA! CIA tackar dig myrliga! Ja, det är lika vid att det ger dig en viruslön. Nå? Att du fyra? Hotell jag var flott! Ja, ja, ja! Ja? Nu skulle du höra. Om man tog finns ju en gave från CIA upp på 1 miljon dollar. Fyra heter prakt. Åh, sådär man är. Är han inte pengar? Ja, mamma, du blir ångad i liven och arbetar. Så är det nog kunskläger, ja? Och det bästa av ötlån. Vet du vad jag fick, Erling? Nej. Jag slapp att öja mafiabaten. Åh, det är helt dyr. Det blir en tur med det här ångtet, så. Ja, bära vi först. Mamma, nu är det nöjligt, va? Ja, det är flå. Jag har bort lika dig. Jag måste ha alla pengar. Mafiabaten. Att lika dig nu. Tick om. Hitt upp! Bort lika. Småpistar. Gamle män gratis, ja. Gratis, vi är mafia, gratis, ja!